Dags för andra grenen i denna fyrkamp här på Finspångs IP. Först ut i kularringen är Saron. Helt akta. Dålig, jag tror inte kommer han. Samlat fält.
Elin känns ganska avhängda och kommer nog inte ha någonting med slut. Striden att göra i det här loppet. Siktar nog bäst på att ta sig igenom. Slutfas i 800 meter. Olivia Reponen, ensamt majestät. Klar seger. Ankan Pettersson på en lika klar andra plats, men frågan är hur slutstriden om tredjeplatsen ska gå. Ser ut som Emma Hertin drar det längsta strået.